Ingen dag är den andra lik och samma dag kan se helt olika ut för olika människor. Vissa ser varje dag som en spännande utmaning. Andra får en plastdinosaurie i filen. Jag får hitta. Sluta nu, det är så jobbigt. Jag ska till jobbet, Jack. Det är olika helt enkelt. Olika människor har det på olika vis. God morgon, frusen din. Inte. Akta, du blir fläckad. Ska det väl bli, på bröllopsdagen. Sånt där oväsen. Pappa, om du ska klaga så behöver du inte vara här. Nej. Jag hade vägarna förbi bara. Inte det där butikens lock då? Nej, men det ska inte jag lägga mig. Jag ska snart gå. Ja, du brukar ju säga det. Är det inte butikens lock då? Kan du hålla den här? Jag har precis varit och hämtat den hos floristen. Tjena. Hej. Men försiktigt, Pernilla kommer slå ihjäl mig om det har hänt något. Ska bara hämta den här sladden jag lagt undan. Hur känns det då? Pernilla är hos frisören. Jag är ingen frisör, det var någon slags top hair artist. Blommorna är på plats. Tommy har lovat att han inte ska trolla. Pernillas kusiner blir glutenallergiker. Så måste jag ringa cateringfirman och säga marschaller, jag måste fixa marschaller ju. Men hur känns det då på riktigt? Vi ska gifta oss. Jag har inte tid att tänka på känslor och sånt. Det känns bra. Jättebra. Nej, det kan ju kännas så. Pappa. Nej, man ska inte måla fan på väggen. Nej, men gör inte det då. Vill du något eller? Nej. Jo. Nej, det är inget särskilt. Nej. Mamma och jag ska skiljas. Nej, det känns... Det känns bra. Nej, jag ska inte störa. Det är ju glädjens dag. Vadå? Där, vänta. Nej, du gör det inte. Vadå? Jag spelar inte oskyldig, Tom. Jag vet precis vad du tänkte göra. Nej. Vänta. Ingenting här, ingenting där. Inga 5 kronor, inga blommor, inga kaniner, Tommy. Dessutom har du faktiskt lovat att inte trolla idag. Men det är ett hårstrå, ett löst hårstrå som hänger här, vänta. Så. Ja. Förlåt, tack. Sen det här som hände på introllningen och svensk magisk cirkel och allt det där så har jag... Så har jag ingen lust längre. Det finns annat att göra än att trolla. Nej, jag fattar inte. Nej, knappt jag fattar själv.
kan jag vara så här snygg? Sitter du lika bra bak? Ja, men, jag fattar inte varför mamma och pappa ska skilja sig nu. De kunde ju skilja sig för 20 år sedan eller för 10 år sedan. Varför gifter de sig överhuvudtaget? De har ju ingenting gemensamt än. Mm. Jag ska bara vara glad att de slipper varandra. Och jag skulle vara så jävla glad om jag slapp den här Nina. Mm. Men du skulle ju fixa det här. Men de förföljer ju oss. Kanske råkar gå förbi bara. Ja visst, 2 centimeter från rutan. Ja, jag ska fixa det. Bak då? Sitter den bak? Ja, men du är precis som pappa. Du bara slingrar hela tiden. Och så är det mamma som är på honom och hackar. När kommer vi bli som dem då? Nej. Du, vi ska väl aldrig skilja oss va? Nej, klart vi inte ska. Vi är inte gifta. Jag skulle kunna lämna en sån här stidekar. Ja? Nej. Där på västen. Kostym utan väst är ju som... inte en kostym. Så varje gång som jag har slips på mig känns som jag är på jobbet. Du kan inte du kolla hur det här ser ut? Oj. Du är skitsnygg. Skitsnygg? Du är fantastisk menar jag. Egentligen borde du inte se mig innan bröllopet. Det betyder otur. Ja, men det är väl lite gammaldags. Jag är gammaldags. Det här är ingenting som man bara gör. När jag gifter mig, då är det för livet. Vi har inte hälsat, tror jag. Nej. Yvonne Någren, kusin till brudens moder och dagen till ära, vigselförrättare. Olsson, vitvaru kungen och stabmixe. Är du nervös? Vadå? Ja, du får ta i lite när du hälsar. Det är ingenting som är så omanligt som ett slappt handslag. Vi tar det igen. Nej, slappt och fuktigt. Är du sminkad? Ja, och jag förstår. Erik? Nej, men vad är det? Hej. Tjena, Olsson. Tjena. Aj! Säg att han har en snygg kostym så blir han glad. Snygg kostym. Tack ska du ha, tack. Är det rea? Nej, verkligen inte. Varför tror du det? Ja, men fy fan. Mina damer och herrar, får jag besvär om ett ögonblicks uppmärksamhet? Får jag lov att presentera dagens huvudperson, den förtjusande bruden? Åh, så underbart. Ja, varsågod och stig på, hörni. Stig på, stig på. Skynda er på nu innan hon ångrar sig. Om det var ett regn hade jag varit hav och land. Om det var musik vore jag en sång. Om det var vidderna ville jag vara vinden. Men jag skulle inte vara någonting om du inte fanns. Na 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 na. Det är svårt att leva tillsammans. Man ska dela ansvar, man ska leva jämlikt, man ska se och respektera varandra. Ja, så hör man ofta folk säga. Men ursäkta mig, det där är faktiskt bara feministiskt skitsnack. Att leva ihop som man och kvinna är ju det lättaste som finns. För att naturen talar om för oss hur vi ska vara.
Vi har tusen miljoner små rådgivare inne i oss. Hormonerna. Så Niklas, lyssna inåt. Testosteronet talar om för dig hur du ska vara. Och Pernilla, vad är allt vetande i Alexandrias bibliotek mot den klokskap och rikedom som finns i din blomstrande kvinnokropp? Man, kvinna. Jin, yang. Den andra kroppsdel som pratar med mig så är det ju kräkreflexen. Shh. Respekt. Det ser inte så anklagande ut. Jag har inget med det där att göra. Nej, det är bara du som gifter dig. Ja, du tänker så, ja. Men du, till mitt försvar. Alltså, jag har inte bestämt vad hon ska säga. Nej, det är bara du som har bestämt musiken. Om det var musik, vore jag en sång. Jag har faktiskt inte bestämt det heller. Nej, du har inte bestämt att du ska gifta dig heller. Niklas Sundin. Hager du denna Pernilla Mattsson till din hustru att älska henne i nöd och lust? Ja. Ja. Och du, Pernilla Mattsson, tager alltså denne Niklas Sundin till äkta man att älska honom i nöd och lust? Ja. Räck varandra handen i bekräftelse på detta. Fantastisk kvinna. Kan gå för ner henne i partär. Du måste se till att presentera mig efter middag. Ja, det jag ska. Du vet om att hon är gift. Jag är körskollärare. Snygg kostym. Tack. Så hamnar vi här bredvid varandra också. Ja, just det. Det var någon som trodde att vi var tvillingar. Ja, vi är ju inte lika på det viset. Nej, precis. Pernilla, jag minns första gången när du, förlåt, det är så starkt, det är inte varje dag ens bror gifter sig med Pernilla, som jag älskar så mycket. Detsamma. Och Niklas, du har sån tur som får gifta dig med Pernilla. Idag är en fantastisk dag. Jag förlorar en bror och vinner en syster. Jag är bara så lycklig. Nej, jag klarar inte. Pernilla. Annick. Pernilla. Tack. Skål. Skål. Du vill inte bort mig, va? Nej. Nej. Det är så romantiskt med bröllop. Ja. Där är du. Där är du. Det är väl inte en trollstav du har i fickan, va? Nej. Jaså.
Ja. Tommy, nu dansar vi. Och så går vi hem snart. Bravo, bravo! Nej, vänta nu, den där tar jag hand om. Jag är nämligen gammal styckmästare. Så jag ska nog kunna snitta upp den här. Ja, tack. Ska vi säga en sån där bit? Ja. Eller så kanske? Ja, det blir bra. Det blir bättre. Titta, nu blir du gift. Ja, det är jag redan. Nej, men hoppsan. Nu måste du ju gifta om dig. Du, det här med hannar och honor. Ja. Kiki, nu ska du... Nu är det bra. Kom här, kom. Vänta, kom. Du ska få träffa någon. Den här snubben, den goda klädsmaken, han är körskollärare. Kan du fatta? Hej, Petrus. Ja, Kiki. Ja, inte nog med det. Håll i det nu. Du vet, jobb jag snackade om i år igen. Då äger han den körskolan och söker en delägare. Kan du begripa? Vilken slump. Nej, det är ingen slump. Nej, det är ödet. Vad kan man dra in på sådana intensivkurser? Ja, låt mig säga så här. Det beror ju på hur många gånger man kan lura ut dem på Hautman. Ja, exakt. Precis. Vad heter det där? Kom, du vet, det där. Vad heter han? Det här på Halis, rådjuret. Vad heter det? Bambi. Bambi! Fan, du är jävla skön alltså. Jag menar bara att det är helt naturligt. Det behöver inte alls vara komplicerat. Nej. Ta djuren till exempel. Ja. Tänk dig, ja, vilket som helst. Tänk dig en apa. Ja. Tror du, en stor gorillahanne, tror du att han sitter hemma i trädet och undrar vem som ska ringa först? Nej, det gör han inte. Nej, det gör han inte. För han tänker inte. Han märker när honan är villig. Och inte är det. Ja, han kan se, lukta sig till det. Han lyssnar. Precis! Precis! Han, vi borde vara lite mer som aporna. Ja, det skulle vi vara. Ja. Känns att vi är ihop igen. Eller hur, Niklas? Ja, det är... Hej, ursäkta. Vi gick i skolan ihop. Och spelade ihop. Och sen så gick vi vidare. Och började jobba ihop och spela ihop. Och nu för tiden så jobbar vi ihop och spelar ihop. Och jag hoppas verkligen att det ska fortsätta att vara så. Jag är inte så bra på att prata, så jag tänkte spela istället. Det här är vår första hit. För Niklas och Pernilla. En kärlekssång. Ditt huvud, mitt hjärta. Ingen smärta, ingen smärta. Min arm, din tarm, så länge
fattar ingenting. Men det är en present. Det är jättefin. Frankenstein. Ska inte ni dansa? Va? Jo, men dansa. Det är ändå ingen annan som kommer göra det. Jo. Jo, dansa nu. Frankenstein. Frankenstein. Min arm. Din tarm. Så länge sen. Vår hud var varm. Jag blir du. Och du blir jag. Nu blir det smekmånad. Ja. Tre veckor faktiskt. Irland. Gröna ön. Ja. Vättar och Riverdance. Gerard, Johnny Logan. Inga preventivmedel. Ska ni sluta skjuta lösplugg nu då? Du, jag ska säga tack. Nej, jag kan inte vänta. Nej, öppna inte. Nej, nej, nej. Tommy, vi i Svensk Magisk Cirkel har... Annika, fråga vad de vill. Jag har fått känslan av att du känner dig motarbetad av SMC. Så vi kom hit för att förklara för dig varför du inte kom in. För att bli medlem hos oss så krävs det att man klarar av intrålningen. Och eftersom du tyvärr inte klarade av intrålningen... Men det där vet vi ju redan. Ja, det vet vi ju redan. Fråga vad de vill, Annika. Jo, det är så att det uppstått en situation som faktiskt är ohållbar. Sen Tommy var på intrålning så har vi börjat få samtal. Väldigt otrevliga samtal. Men vad har det med oss att göra? Ja, vad har det med oss att göra? Vi har låtit spåra de här samtalen och... Tommy, du kan inte hålla på så här längre. Det är ingenting personligt. Det handlar bara om att du inte kom ut ur lådan. Ja, precis. Men varför kom jag inte ut ur lådan då? Är inte det lite konstigt? Va? Har ni tänkt på det? Här hemma gick det hur bra som helst. Då kom jag ut ur lådan. Men i era lokaler, då gick det inte. Va? Är inte det lite konstigt? Förklara det om ni kan. Om inte du slutar med de här hoten så ser vi oss tvungna att göra en polisanmälan. Ja, precis. Ni känner er hotade. Det är ju det jag säger. Det är ju därför ni förföljer mig. Ja? Det är precis som i Da Vinci-koden. Exakt som i Da Vinci-koden. Nej, ni ska ut härifrån. Ni ska ut härifrån. Försvinn härifrån! Försvinn härifrån! Annars så ringer jag polisen! Jag är inte rädd för er! Jag är gympalärare! Jag kan trolla! Jag kan faktiskt trolla! Samma kväll som hon friade honom, vet ni vad han gjorde då? Vet ni det va? Jag måste berätta det för henne. Hej! Olsson! Hej. Du, jag knullar frysboxen med Niklas. Pernilla! Vill jag berätta något roligt för dig? Du var gullig som pratade med mina föräldrar. Tack. De var väldigt, väldigt tråkiga människor. Tyst, jag ska berätta om en toppmatad frysbox. Du behöver lite frisk luft. Släpp en jävla tjockisjävel! De är väl inte tråkiga? Vilka? Mina föräldrar. Nej, de är roliga. Ja, precis. Jag bara berätta en grej för henne. Släpp du mig så? Du får berätta för mig. Du är bara tjock, din tjockis. Du är full, din fullis. Jag är inte full. Man måste få veta det. Han lurar ju henne. Det är inte rättvist. Du är inte tjock alls. Du är inte tjock. Alltså.
tycker om dig. Jag tycker så mycket om dig. Man ska inte klaga. Man får vara nöjd med det man har. Det är olika. Här, ambulansen. Jag ska ha ambulansen. Ni måste komma här nu. Nej, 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 Annika, nej. Det är min fru som har blivit, hon har blivit förgiftad. Ja, det är keso. Eller så är det SMC. SMC, ja. Just det. Svensk magisk cirkel. Det är ett hemligt sällskap. Magi, trolleri, bollar och stavar, du vet. Är det den? Ja. Till Niklas och Pernilla från Kiki, Olle och Jacki. Och Dr. Tess, den är signerad. På riktigt av Dr. Tess? Nu ska vi se. Love is blind, står det. Fint. Glöm inte att tacka. Kan du hjälpa din fru av med klänningen? Alla blir lyckliga eller olyckliga på sitt eget sätt. Det är olika. Några gifter sig. Andra skiljer sig. Det bara är så. Pappa! Ingen dag är den andra lik och samma dag kan se helt olika ut för olika människor. Vissa ser varje dag som en spännande utmaning. Andra får en plastdinosaurie i filen. Få hit den. Sluta nu, det är så jobbigt. Jag ska till jobbet, Jack. Det är olika helt enkelt. Olika människor har det på olika vis. God morgon, frusen din. Inte. Akta, det blir fläckar. Ska det väl bli, på bröllopsdagen. Sånt där oväsa. Pappa, om du ska klaga så behöver du inte vara här. Nej, nej, nej. Jag hade vägarna förbi bara. Inte det där butikens lock då? Nej, nej, men det ska inte jag lägga mig. Jag ska snart gå. Ja, du brukar ju säga det. Är det inte butikens lock då? Thank you.
Kan du hålla den här? Jag har precis varit och hämtat den hos floristen. Tjena. Hej. Men försiktigt, Pernilla kommer slå ihjäl mig om det har hänt något. Ska bara hämta den här sladden jag lagt undan. Hur känns det då? Pernilla är hos frisören. Jag är ingen frisör, någon slags top hair artist. Blommorna är på plats. Tommy har lovat att han inte ska trolla. Pernillas kusin har blivit glutenallergiker. Så måste jag ringa cateringfirman och säga marschaller, jag måste fixa marschaller ju. Men hur känns det då på riktigt? Vi ska gifta oss. Man har inte tid att tänka på känslor och sånt. Det känns bra. Jättebra. Nej, det kan ju kännas så. Pappa. Nej, man ska inte måla fan på väggen. Men gör inte det då. Vill du något eller? Nej. Jo. Nej, nej, det... Det är inget särskilt. Nej. Mamma och jag ska skiljas. Nej, det... Det känns... Det känns bra. Nej, jag ska inte störa. Det är en glädjens dag. Vadå? Där, vänta. Nej, du gör det inte. Vadå? Jag spelar inte oskyldigt, Tom. Jag vet precis vad du tänkte göra. Nej, nej, nej. Vänta. Ingenting här, ingenting där. Inga 5 kronor, inga blommor, inga kaniner, Tommy. Dessutom har du faktiskt lovat att inte trolla idag. Men det är ett hårstrå, ett löst hårstrå som hänger här. Vänta. Så. Ja. Förlåt, tack. Sen det här som hände på introllningen och svensk magisk cirkel och allt det där så har jag... Så har jag ingen lust längre. Det finns annat att göra än att trolla. Nej, jag fattar inte. Nej, knappt jag fattar själv. Du kan vara så här snygg. Sitter lika bra bak. Men, jag fattar inte varför mamma och pappa ska skilja sig nu. Hon kunde skilja sig för 20 år sedan eller för 10 år sedan. Varför gifter de sig överhuvudtaget? De har ju ingenting gemensamt än. Mm. Jag ska bara vara glad att de slipper varann. Och jag skulle vara så jävla glad om jag slapp den här Nina. Mm. Men du skulle ju fixa det här. Men de förföljer ju oss. Kanske råkar gå förbi bara. Ja visst, 2 centimeter från rutan. Ja, jag ska fixa det. Bak då. Sitter den bak? Ja, men du är precis som pappa. Du bara slingrar hela tiden. Och så är det mamma som är på honom och hackar. Men kommer vi bli som dem då? Nej. Du, vi ska väl aldrig skilja oss, va? Nej, klart vi inte ska. Vi är inte gifta. Vi skulle kunna lämna en sån här stidekar. Va? Nej. Där på västen. Kostym utan väst är ju som... inte en kostym. Så varje gång som jag har slips på mig känns som jag är på jobbet. Du kan inte du kolla hur det här ser ut? Oj. Du är skitsnygg. Skitsnygg? Du är fantastisk, menar jag. Egentligen borde du inte se mig innan bröllopet. Det betyder otur. Ja, men det är väl lite gammaldags. Jag är gammaldags. Det här är ingenting som man bara gör. När jag gifter mig, då är det för livet. Vi har inte hälsat, tror jag. Nej. Yvonne Ågren, kusin till brudens moder och dagen till ära, vigselförrättare. Olsson, vitvarukungen och stabmixer. Är du nervös? Vadå? Ja, du får ta i lite när du hälsar.
Det är ingenting som är så omanligt som ett slappt handslag. Vi tar det igen. Nej, slappt och fuktigt. Är du sminkad? Ja, och jag förstår. Erik? Hej. Tjena, Olsson. Tjena. Aj! Säg att han har en snygg kostym så blir han glad. Snygg kostym. Tack ska du ha, tack. Eller det är? Nej, verkligen inte. Varför tror du det? Ja, men fy fan. Mina damer och herrar, får jag besvär om ett ögonblicks uppmärksamhet? Får jag lov att presentera dagens huvudperson, den förtjusande bruden? Åh, så underbart. Varsågod och stick på, hörni. Stick på, stick på. Skynda er på nu innan hon ångrar sig. Om det var ett regn hade jag varit hav och land. Om det var musik vore jag en sång. Om det var vidderna ville jag vara vinden. Men jag skulle inte vara någonting om du inte fanns. Na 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 na. Det är svårt att leva tillsammans. Man ska dela ansvar, man ska leva jämlikt, man ska se och respektera varandra. Ja, så hör man ofta folk säga. Men ursäkta mig. Det där är faktiskt bara feministiskt skitsnack. Att leva ihop som man och kvinna är ju det lättaste som finns. För att naturen talar om för oss hur vi ska vara. Vi har tusen, miljoner små rådgivare inne i oss. Hormonerna. Så Niklas, lyssna inåt. Testosteronet talar om för dig hur du ska vara. Och Pernilla, vad är allt vetande i Alexandrias bibliotek mot den klokskap och rikedom som finns i din blomstrande kvinnokropp? Man, kvinna. Yin, yang. Den andra kroppsdel som pratar med mig så är det ju kräkreflexen. Shh. Respekt. Jag ser inte så anklagad ut. Jag har inget med det där att göra. Nej, det är bara du som gifter dig. Ja, du tänker så, ja. Men du, till mitt försvar. Alltså, jag har inte bestämt vad hon ska säga. Nej, det är bara du som har bestämt musiken. Om det var musik, vore jag en sång. Jag har faktiskt inte bestämt det heller. Nej, du har inte bestämt att du ska gifta dig heller. Niklas Sundin. Hager du denna Pernilla Mattsson till din hustru att älska henne i nöd och lust? Ja. Ja. Och du, Pernilla Mattsson, tager alltså denne Niklas Sundin till äkta man att älska honom i nöd och lust? Ja. Räck varandra handen i bekräftelse på detta. Fantastisk kvinna. Tänk att få ner henne i parter. Du måste se till att presentera mig efter middag. Ja, det jag ska. Du vet om att hon är gift. Jag är körskollärare. Snygg kostym. Tack. Så hamnar vi här bredvid varandra också. Ja, just det. Det var någon som trodde att vi var tvillingar.
Ja, vi är ju inte lika på det viset. Nej, precis. Pernilla, jag minns första gången när du, förlåt, det är så starkt, det är inte varje dag ens bror gifter sig med Pernilla, som jag älskar så mycket. Detsamma. Och Niklas, du har sån tur som får gifta dig med Pernilla. Idag är en fantastisk dag. Jag förlorar en bror och vinner en syster. Förlåt. Jag är bara så lycklig. Nej, jag klarar inte. Pernilla. Annick. Pernilla. Tack. Åh, lilla gumma. Skål. Skål. Jag gjorde väl inte bort mig, va? Nej. Nej, nej, nej. Det är så romantiskt med bröllop. Ja. Där är du. Där är du. Det är väl inte en trollstav du har i fickan, va? Nej. Jasså. Ja. Tommy, nu dansar vi. Mm. Och så går vi hem snart. Den där tar jag hand om. Jag är nämligen gammal styckmästare. Så jag ska nog kunna snitta upp den här. Ja, tack. Ska vi säga den sån där bit? Ja. Eller så kanske? Ja, det blir bra. Det blir bättre. Titta, nu blir du gift. Ja, det är jag redan. Nej, men hoppsan. Nu måste du ju gifta om dig. Du, det här med hannar och honor. Ja. Kiki, nu ska du... Nu är det bra. Kom här, kom. Vänta, kom. Nu ska jag få träffa någon. Den här snubben med den goda klädsmaken, han är körskollärare. Kan du fatta? Hej, Petrus. Ja, Kiki. Ja, inte nog med det. Håll i det nu. Du vet, jobb jag snackade om i år igen. Då äger han den körskolan och söker en delägare. Kan du begripa? Vilken slump. Nej, det är ingen slump. Nej, det är ödet. Vad kan man dra in på sådana här intensivkurser? Ja, låt mig säga så här. Det beror ju på hur många gånger man kan lura ut dem på Hautsman. Ja, exakt. Precis. Vad heter det där? Kom, du vet, det där. Vad heter han? Det här förhållis, rådjuret. Vad heter det? Bambi. Bambi! Fan, det är jävla skön alltså. Jag menar bara att det är helt naturligt. Det behöver inte alls vara komplicerat. Nej. Ta djuren till exempel. Ja. Tänk dig, ja, vilket som helst. Tänk dig en apa. Ja. Tror du, en stor gorillahanne, tror du att han sitter hemma i trädet och undrar vem som ska ringa först? Nej, det gör han inte. Nej, det gör han inte. För han tänker inte. Han märker när honan är villig. Och inte är det. Ja, han kan se, lukta sig till det. Han lyssnar. Precis. Precis. Han, vi borde vara lite mer som aporna.
Ja, det skulle vi göra. Ja. Känns att vi är ihop igen. Eller hur, Niklas? Ja, det är det. Hallå? Hej, ursäkta. Vi gick i skolan ihop och spelade ihop. Och sen så gick vi vidare och började jobba ihop och spela ihop. Och nu för tiden så jobbar vi ihop och spelar ihop. Och jag hoppas verkligen att det ska fortsätta att vara så. Jag är inte så bra på att prata, så jag tänkte spela istället. Det här är vår första hit. För Niklas och Pernilla. En kärlekssång. Ditt huvud, mitt hjärta, ingen smärta, ingen smärta. Min arm, din tarm, så länge sen vår hud var varm. Jag fattar ingenting, men det är en present. Det är jättefint. Frankenstein. Ska inte ni dansa? Frankenstein. Va? Jo, men dansa! Det är ändå ingen annan som kommer göra det. Jo! Jo, dansa nu! Frankenstein, Frankenstein. Min arm, din tarm, så länge sen vår hud var varm. Jag blir du och du blir jag. Det är smekmånad. Ja. Tre veckor faktiskt. Irland. Gröna ö. Japp. Mättar och Riverdance. Gerard, Johnny Logan. Inga preventivmedel. Ska ni sluta skjuta lösplugg nu då? Du... Jag ska säga tack. Nej, jag kan inte vänta. Nej, vi öppnar inte. Nej, nej, nej. Tommy, vi i Svensk Magisk Cirkel har... Annika, fråga vad de vill. Jag har fått känslan av att du känner dig motarbetad av SMC. Så vi kom hit för att förklara för dig varför du inte kom in. För att bli medlem hos oss så krävs det att man klarar av intrålningen. Och eftersom du...
tyvärr inte klarade av intagningen. Men det där vet vi ju redan. Ja, det vet vi ju redan. Fråga vad de vill, Annika. Jo, det är så att det uppstått en situation som faktiskt är ohållbar. Sen Tommy var på intagning så har vi börjat få samtal. Väldigt otrevliga samtal. Men vad har det med oss att göra? Ja, vad har det med oss att göra? Vi har låtit spåra de här samtalen och Tommy, du kan inte hålla på så här längre. Det är ingenting personligt. Det handlar bara om att du inte kom ut ur lådan. Ja, precis. Men varför kom jag inte ut ur lådan då? Är inte det lite konstigt? Va? Har ni tänkt på det? Här hemma gick det hur bra som helst. Då kom jag ut ur lådan. Men i era lokaler, då gick det inte. Va? Är inte det lite konstigt? Förklara det om ni kan. Om inte du slutar med de här hoten så ser vi oss tvungna att göra en polisanmälan. Ja, precis. Ni känner er hotade. Det är ju det jag säger. Det är ju därför ni förföljer mig. Ha? Det är precis som i Da Vinci-koden. Exakt som i Da Vinci-koden. Nej, ni ska ut härifrån. Ni ska ut härifrån. Försvinn härifrån! Annars så ringer jag polisen! Jag är inte rädd för er! Jag är gympalärare! Jag kan trolla! Jag kan faktiskt trolla! Samma kväll som hon friade honom, vet ni vad han gjorde då? Vet ni det va? Jag måste berätta det för henne. Hej! Olsson! Du, jag knullar frisboxen med Niklas! Pernilla! Vill jag berätta något roligt för dig? Du, vad du var gullig som pratade med mina föräldrar. Tack. De var väldigt, väldigt tråkiga människor. Tyst, jag ska berätta om en toppmatad frisbox. Du behöver lite frisk luft. De är väl inte tråkiga? Vilka? Mina föräldrar. Nej, de är roliga. Ja, precis. Berätta inte för dig för henne. Släpp du mig så bra? Du får berätta för mig. Du är tjock, din tjockis. Du är full, din fullis. Jag är inte full. Jag måste få veta det. Han lurar ju henne. Det är inte rättvist. Du är inte tjock alls. Du är inte tjock också. Jag tycker om dig. Jag tycker så mycket om dig. Man ska inte klaga. Man får vara nöjd med det man har. Det är olika. Här, ambulansen. Jag ska ha ambulansen. Vi måste komma här nu. Nej, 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 Annika, nej. Det är min fru som har blivit, hon har blivit förgiftad. Ja, det är keso. Eller så är det SMC. SMC, ja. Just det. Svensk magisk cirkel. Det är ett hemligt sällskap. Magi, trolleri, bollar och stavar, du vet. Åh! Är det den? Ja. Till Niklas och Pernilla från Kiki, Olle och Jacki. Och Dr. Tess, den är signerad. På riktigt av Dr. Tess? Nu ska vi se. Love is blind, står det. Fint. Glöm inte att tacka. Kan du hjälpa din fru av med klänningen? Alla blir lyckliga eller olyckliga på sitt eget sätt. Det är olika. Några gifter sig. Andra skiljer sig. Det bara är så. Pappa!